Att ha ett förhållande till Gud, det är ett annat del av det. Det är en fjärd samman med Gud. Gud som skapte allt. Gud som i årets vinn och säger, vär ljus och ljus vär. Gud som bukte av skaparna värsta och universum och säger, wow, hur cool det är. Det är cool, det är flott. Och säger, det är cool. Och säger, det är gott. Det är ordentligt gott. Och skapte till, skapte allt omkvarvet som tog. Är du i? Skatte naturna, skatte allt här som vi njuta, skatte allt. Han äger allt. Han är större än allt. Han är han som hälter öden uppe. Vi läser bibeln här. Om vi ska gå till stunden, så kunde jag bara göra så att säga allt väck. Öden ser miljarder, miljarder, miljarder. Atomerna bara splittas under. Och att läser det krafterna som hälter öden samman. Puff, väck. Men han hälter det upp. Och han där personen kunde vi ha samfunnet vid. Ta jag hette Louis vid livet så flyttade jag till himmels. Jag har inte ofta varit det jag var där, men och det har vi varit så snart. Så också väska att det färre bojer till något som är bättre. Till det som ligger framme. Vi har finnit misskon. Vi har finnit en vi och är för livet som omgade så vidt jag kom. Som alltid ger det för jag kom. Du kan alltid be att man ser det. Och han ger kraft till att bröjta en av våra omstör. Wow! Det finns ju en och kämpar för jag. Det finns ju en fyrbjära i himlen som sitter synare och gode och tänder och kallar sig. Att att vi. Vi tar och finns ju mening i livet. Vi tar och finns ju innehåll i livet. Vi tar och finns ju kraftgods som viskar i jobben. Och utfra på. Det finns ju andra gods som bor i Japan. Och som jag känner mig på. Allt och alla tid. Jag har inga grund till att öttas. Närga som helst. Så jag finns ju så meddelande. Och det som är djävigt att fira till er peanuts. Till er röntje. Pipparnöter som lökmaren säger en affär. Men det ger mig glädje att kunna göra det här fira god. Och det gör mig henne goda, sunna, andaliga, hälso. Så jag vet inte om jag svär på det här ordet. Men jag har alltid en, att det är så jävligt viktigt, det som är centralt som vi rör att säga, är att skilja för det god är. Att god inte är något gott. Han inte är något störst. Och tar du som hem till hans och han säger gott till god och tryck vid tjänare. Att det är fantastiskt. Att häva träffar er framme. Och att häva han här i Löfnån. Att vita till att vi häva så med den ägg. Att vita till att det är 24. Och så där till störst. Och till er gav andal i hälsa. Att häva till vi. Som Herre siktar till kunde ihåp att ett öll känner han. Ihåp att ett öll är frälst. Är bjärka igen. Och här finns ju nagina i rättvistgjörd. Så sen vill jag inte komma öll till vi är samman i himmel. Det här blir otroliga störst. Otroliga stortet. Som Herre siktar till kunde. Och resten av kvällen.